Snackavsnitt avsnitt 505 och idag är det jag Jimmy och med mig har jag Oliver. Hallå! Och Amanda. God dagens. En ny vecka mitt uppe. Eller vi är inte, jag ska säga att vi är i slutet av den här galna spelhösten. Det är inte många veckor kvar av massa spelsläpp. Jag funderar, när du sa det så funderar jag, okej okay, vänta lite. Är det inte så mycket mer som är intressant nu? Och jag bara. Jag, på, jag kan inte komma på något som jag, som jag verkligen, verkligen, verkligen ser fram emot nu. Allting som jag varit superhyper på har kommit ut. Du ska inte spela det som jag har spelat då? Uh, ah, någon gång. Jag, är på alltså, game? Kans, jag vet, men, men uh, jag, jag är på trean. Och jag, jag fattar inte hur du drog igenom alla de jacuzzi-spelen. Ge mig bara på rad för att, alltså. Efter ett av de spelen så är jag jävligt mätt. För att de är inte stora, eller de är inte små spel. Trean är liten. Ja, du säger det. Men, men det tar bara tolv när, timmar. När jag kom till, ja, bara tolv timmar. När jag kom till trean så hade jag liksom då hade jag spelat zero. Ettan och tvåan. Och, och vid det laget så var jag... Ah, gud, jag, jag, typ, jag är Jackusade out. Uh, och... Uh, IGN gav nya Myter Warfer 4 av 10, vilket är alltså, jag kan inte, jag kan inte komma på att de någonsin har gett liksom ett mainline call of duty-spel lägre än 6. Och GameSpot gav det 5, så att det, det verkar vara... Jag höll på att säga en riktig stinkare. nu vill jag, alltså Fem och fyra är liksom inte tekniskt sett stinkare. Det är bara liksom att de, de håller inte måttet. Aha, men... fyra, jag skulle nog säga att en fyra är stinkare, definitivt. Ah, då, alltså... Tre, två, ett. Då, alltså, vad, vad, vad är då trean? Ifall fyran är ja, stinkare? Ja, det är väl det stinkare. Det är typ en lobotomi, liksom. Nej, men, men alltså, fyra måste ju ändå anses som stinkare. Alltså, blir du sugen? Alltså, skulle det kännas som att fyra kan vara okej okay, av tio? Okej, okay, ja, men... Ja, i och för sig. Det beror på defin definitionen av stinkare. Ja, okay. alltså, om, jag... om, vi, om vi säger så här då. Hade Modern Warfare 3 nu släppts på Game Pass och fått en 4 hade du känt så ja om jag spelar det Det är lugnt? Ja, det hade jag nog gjort. Mm. Ifall det var på Game Pass, lätt. Tre timmar <laughs> kampanj. Bara skjuta lite bad guys och, och, och se Makarov säga no Russian igen. Liksom. och så... Men om, hade det varit någon annan. Alltså, nu är det bara för att liksom jag spelade Morror för 1 och Morror för 2 och tyckte liksom att ja, men det är typ så här småspännande liksom. Det, alltså, man spelar en gång och sen glömmer man av det och så. Um, och det känns... Man vill ju liksom se hur det fortsätter. Men, um, men inte till vilket pris som helst. Nu kostar det liksom 900 spänn. Um, så ja, alltså kolla, stink. Okej, okay, visst det är en stinkare. Uh, stinkare är kanske inte det värsta. Alltså, uh, det jag menar är liksom att det, det är liksom inte typ Kong, Rise of... Eller Skull Island, vad fan det här heter. Rise of Kong. Nej, nej, nej. Det finns ju grader du, av stink. Där alltså... tänker jag liksom, ja oh, det är en riktig stinkare det där. Ja, men ja, stinkare men alltså... för mig är liksom något som inte har någon redeeming value. Alltså verkligen bara botten av tunnan. Hur rankar vi det här då? En tre, en dubbelstink. Två, och en trippel stink. <laughs> Nej <Än, skratt> <laughs> men Ifall fyran är stinkan, då är den stinkan. Nu, nu vill jag att Jimmy hittar på Liksom gradvis värre adjektiv för trean, tvåan och ettan. Om, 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 om vi introducerar en officiell spelsnack betygsskala. <laughs> för för, för en lägre skiktet? <laughs> nej, nej, men vi börjar från 10 då. 10 är liksom, okej, okay, det är mästerligt. Eller? Ja, mästerverk. Ja, mästerverk, alltså ja. Ja. Makalöst. Ja, men jag, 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 jag skulle nog säga att, jag skulle säga att mästerverk är, är högre upp än makalöst. Ja, jo, jag med. Jag med. Men, och, ja. och det är min poäng att liksom en 10... Jag tycker att, att, att spel kan liksom uppnå tian. Alltså det är liksom makalöst inte typ. behöver ju inte vara bra heller. Nej, okay. jag, men, men, jag, men, jag brukar säga makalöst så brukar jag säga ja, det i bra benämning. Men, men, ja, men om, vi då, om vi säger då, tio är mästerverk och sen så bara säga så okej okay, senaste tian du spelade? Ja, Eller alltså, en tia du har spelat då? Jag en, att nu... en tia jag har spelat. Ja. Uh, uh, ja men uh, Last of Us, Bioshock, ja, okay, men uh, Det of det tre. 4. 4, Metro uh, Prime, det är det är uh, Breath of the Wild. Um, Amanda, vad, vad skulle du säga en tia? Batman, Arkham Asylum. Okej, okay. och jag, jag, jag vill ju säga Breath of the Wild, men då säger jag Hollow Knight. Så att då har vi nämnt olika spel. Mm. Vad skulle en nia vara då? Det är Nej, ska vi bredare. sitta och gå igenom? Nej, vi behöver hela inte gå igenom allting. Men, men vad skulle nya det vara då? är fantastiskt. Alltså, liksom... Ja, men det håller jag med om. Eller fenomenalt. <laughs> ja, men ja. nio är liksom, alltså, det, det är så... Det är liksom ett skitjävla bra, asbra spel. Det är bara att liksom, det finns ett par petitesser med det som drar ner helhetstycket lite. Ja, och, och åtta? Åtta är eh, kanon. Det är liksom kanon. Det är mycket bra spel. Ja, är, är, är mycket bra ja, precis. Ja. Och, och då ska jag säga att sju är bra. Sju är bra ja. Sex är okej. Okay. Ja. Fem. fem. Här, här, nu, nu börjar det bli svårare för fem Ska fem vara godkänt då? Precis. För jag känner liksom så här att. Jag känner ändå att sex är, liksom, är okej okay, och då har du gått över tröskeln för godkänt. Men fem. Fem ska... Jag, mediokert. Det är liksom så att det är varken bu eller bä. Det är ja. så att jag, har inga, jag har inte tillräckligt mycket negativa känslor för det här spelet för att bara såhär... Uh, men jag har inte tillräckligt mycket bra känslor heller för att säga såhär... Ja uh, men go ahead. Utan det är verkligen såhär... I en don't En 5 av 10 är liksom den tråkigaste typen av spel. För att det, det är liksom... Det är inte bra nog för att man ska kunna liksom ösa det med komplimanger. Och det är inte dåligt nog för att verkligen kunna... Rippa a new one, du vet. Alltså det är liksom bara... Oh, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det här, det här gjorde verkligen ingenting för mig. Ja, det är typ, det här är ett spel. Ja. ja. Och fyra, då stinkare. nu <laughs> nu ja, vi jag etablerat det redan. <laughs> ja. Det känns som att det är ett väldigt långt hopp från medioker till stinkare. Nej, men alltså jag känner att, alltså typ, nej ja, men tänk så här då, att du... du alltså om något stinker, så är det redan otrevligt där. Och jag känner så här, är det mediokert så är det ingen stank. Och sen så fort det är lite stink då är det så ja ah, men nu halkar du ju ner ett snäpp. Mediokert och neutralt. Ja men exakt. Så att liksom, Doftfritt. Exakt, femman doftfri. liksom, alltså, är doftfri. Varken... Nu är problemet dock att alla betyg vi har tagit från tio till fem är liksom adjektiv och stinkare är ett substantiv. Ja men okej, okay. stank. <laughs> stank! Ja, fyra är stank. <laughs> <kör> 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 vad var den senaste fyran ni spelade? Det här är då den sämsta skalan. <kör> ja, den senaste, senaste fyran jag spelade... Hmm. Jag måste... inte det, alltså det är, inte, inte, ofta, det tört, för, det är för, inte ofta man spelar... Liksom det gör riktigt, jag. Det är inte ofta man spelar riktigt dåliga spel då måste jag ändå säga. Eh, jag bara kollar i min lista här över årets spel vad jag spelat nu, om det finns något som jag verkligen inte gillar. Jag gav Hyrule Warriors till 3 en 4. Ja, men jag körde faktiskt... Eh, Ja, men det var, för att, det var ju på grund av tekniska begränsningar, eller hur? Mestadels då. Och att det var inte roligt att spela. Ja, men Jag kan inte tänka mig att 3 sen hjälpte. Nej, det var Nej. ju liksom inte en förbättring. De, den senaste fyran jag spelade var det här jäkla DC Supergirls-spelet jag recenserade i Switch. Eh, ah, okay. uh -huh. Var det 2022? Och det är egentligen, Jag tror inte att det nödvändigtvis är dåligt. Alltså det var, alltså jag skulle också kunna säga att det var mediokert, men jag var verkligen inte målgruppen. Alltså det känns som att det där är för någon som inte typ spelar spel i vanliga fall och sen så bara, ah men jag vill bara puckla på lite fiender typ. Om man är liten. Men jag är van vid liksom mer avancerade grejer så för mig blir det så här, va, alltså ja, ja. ja, Så Det det var, det, det kan jag nog säga var det senaste. Vilket spel spelade du innan det? Hur långt var fallet? Och Jag, min alltså jag minns, ju, jag kommer inte ihåg vilket år det här var, om det var förra året eller förra året. Jag försöker liksom hitta vad jag har skrivit. Jag tror upp. att det var 2021 faktiskt. 2021 till och med. Eh, då ska vi se. 2021. Mm, jag kanske inte skrev upp det här för att jag bara säger fuck that. Uh, Nej, det måste ha varit 2022 då. Jag tror att det är längre tillbaka i tiden än 2022. För det hette ju typ DC Supergirls. Var det 2020 kanske? Det är mycket möjligt. Mm. Det var något spel som du väldigt gärna ville ha på Switch som du tog det här spelet för att du tänkte att du kanske skulle ha en större chans att få det? Nej, det var inte därför. Utan det var så att det Vi fick, vi fick liksom skriva upp en lista till Nintendo om vilka spel vi ville recensera. Och då var liksom, alla spel var intressanta utom det här DC Supergirl. Så tänkte jag så att, ah, ja, men då tänker jag att om vi tar det spelet också så tänkte jag kanske större chans att vi får de andra spelen liksom bara för att visa sig lite välvillig. Liksom. Ja, men jag trodde att det var något specifikt spel som du ville ha. Ja, men nu minns jag inte vilket år, det på vilket år det här släpptes då. Eh, och då tänkte jag ja, men då då, då recenserar det. Och Super, DC SuperGrupp-spelet var det enda spelet vi fick av dem. Så att jag mm. var inte glad. Oh, nej. Men det, det, var, det, det, var, det var kämpigt, men det var, så att det var absolut inte min typ av spel. Då. Uh, ja men stank. Jag vill att ett av våra... Sunkig kanske. Men inte sunkig, inte det är bättre än stank. Ja, men jag tänker att vi måste ändå ha en proportionerlig skala. Så från medioker till sunkig. Nej, nej fyra var stank. Det har vi redan kommit överens om. Det, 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 var, det, var, det var hela det här mitt argument vilade på. Jag vill typ att ettan ska typ vara förruttnelse eller någonting liknande. Förödelse. Jag gillar att All liksom den översta halvan är liksom ganska basic. bara men där är klart och tydligt vad det är och sen är det liksom bara olika. Som stank och förruttnelse. Ja, ja stank. Ja men förruttnelse är typ ett. För det är liksom så här att. Ja. Vidrigt är det. Stank. Um, typ. Mögel. Jag vet inte. Två är ja. typ. Uh, <laughs> Eh, eh, Tarmsköljning. Eh, Kolonoskopi. Ja, precis. Och tre är eh, Avlopp. Jimmys gymkalsonger. Eh, men hallå! <laughs> Jag vet inte i alla fall, men fyra är stank och sen de andra tre är to be decided. <laughs> Det spelar ingen roll för vi kommer inte eh, anamma en betygsskala på spel. Eftersom vi inte betygsätter spel. Eh, men, men om något spel blir en stinkare då ska världen få veta det. Ja, absolut. Mm. Så, att, så, att, eh, så att Modern Warfare 3 enligt spelsnacksmått mätt så är det absolut en stinkare. Eh, om vi går efter IGNs betyg. Varsågod, IGN. Ingen av oss har ju spelat det. Men jag var ju redan klar med kod efter förra, förra året känner jag. Alltså Modern Warfare 2 tyckte jag inte om. Jag var så här, nej alltså det, den här typen av spel gör inte någonting för mig. Alltså... Mm. Det kommer liksom inte ens... Alltså, skulle jag sätta mig att spela Modern Warfare 2 från 2010, nej, 2009, eh, idag, då skulle jag säkert tycka att det var betydligt roligare än att spela Modern Warfare 2 från förra året. Jag är klar med kod utan att ha spelat det. Men då du man inte vara klar med kod. du har inte börjat kod. Det ligger inte i skämshögen kan jag säga. Alltså, första Modern warfare trilogin måste jag ändå säga att den är, den är ändå spelvärd. Kan man se... Det, det, det är lite Två av första. en... Jo, men man vill ändå se hur det slutar tänkte jag. Eh, och Det är lite synd att för 3 i originaltrilogin var också det här typ lite svarta fåret som hade utvecklingsproblem. Och så blir för 3 i år då också det svarta fåret. Eh, men det är ju bara för att det är ju egentligen DLC. Som <laughs> de av någon anledning gjorde till ett fullspel. Ja, men det känns det var som var ett väldigt roligt när du sa svarta fåret som har utvecklingsproblem. Det är så här, sex tår, tre ben. <laughs> ja, och inte ens riktig ull. Det känns oh, som att Sledgehammer inte fått tillräckligt med tid för att verkligen nej, göra... Ja, liksom ett... Nej, och jag tror att det här kan också vara någonting, typ att man vill ha ut ett kod innan liksom, innan Activision är helt Microsoft. Så att de, oh. jag vet inte, alla rikemansknösar ska få sina bonusar. För det lär fortfarande att sälja även för dåliga betyg. Jag har aldrig nej. spelat en etta. Åh, oh, du har inte spelat Amy! Nej, det har jag inte. Uh... Fy fan vilket skräp det var! Ja helvete. Det, det, det är det enda spelet jag har totalt raderat från min historik på Xbox. Det, jag tog inte en enda Shement och då kunde man liksom gömma det. Så att Det är liksom helt... Det, det syns inte att jag har spelat Amy. Alltså ettorna de existerar ju men liksom man... Ja men ingen men, kan gå in på min profil och se liksom att jag har spelat. Eller, nej, men det kanske... Jag menar att det görs spel som är ett av tio. Det är bara att jag liksom inte spelar dem. Så att... Nej. Uh... Nej, men ja, ja, typ, alltså, det görs ju ändå görs På något sätt så görs det ändå mindre liksom, typ shovelware spel som vi liksom, märker av då liksom, från, från mer etablerade studior. Sen går man in på typ butikerna på Playstation, Xbox eller Switch så ligger det ju en jäkla massa spel där som man Särskilt aldrig har sett. Särskilt typ. på Switchen alltså. alltså like, jag blev lurad av the jumping taco. Ja, men det är typ 19 spänn och man bara säger det där är ju bara skräp förmodligen. Uh... Men, men jag, för att, för att jag har ju försökt liksom komplettera min GameCube-samling eh, sen i somras liksom, bara köpa lite småspel lite här och var. För spel som jag inte haft då. Eh, och då kollar man så här, ah, GameCube-paket, liksom. här är typ 15 spel, GameCube-spel som de säljer liksom i en klump. Då är det typ så här, ah, men Metroid Prime, Windwaker, Waker, Bugo Elliot. <laughs> liksom, det kommer massa sådana där konstiga. Bara, Just det, det var ganska vanligt på den tiden att, att det kom den typen av spel som ändå liksom om en boxad exemplar som marknadsfördes. Det är inte ofta man ser det. Det är inte som att jag liksom tittar på typ, oh, här säljer någon en massa Xbox One-spel och så är det typ, jag vet inte, Frozen. Jag vet inte om det kommer ett spel som heter Frozen men, men ni förstår vad jag menar. Liksom. Att det, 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 liksom... det sämsta GameCube-spelet jag ägde var nog Universal Theme Park eh, Ride eller vad fan det hette. Ah. Men inte ens det känner jag, alltså Ja, en tvåa kan man gott sätta på det men... Jag vet inte vilket sämsta GameCube-spel jag har. Jag, jag, jag gillade inte Crazy Taxi vet jag. Men det är ju en klassiker. Men det tycker jag inte om. Ja, oh. det kan man inte liksom... Ja, ja, det är, det är ett och men... tio. Nej, jag ska inte säga att det är ett av tio men jag tyckte det inte det var roligt. Då tyckte jag att det här är Simpsons Hit and Run... Jag ska säga nej? Hit and Run är det GTA-liknande spelet va? Ja det är ja. det. Det var Simpsons Road Rage hette det. Det var mm. också typ Crazy Taxi. Det tyckte jag var mycket roligare. Äh, än det. Så att uh, ja, Nej, men det är spännande. Uh, det, alltså Jag har ju lite spel kvar som jag vill spela. Super Mario RPG kommer ju. Uh, och det vill mm. jag ju spela. Och sen så har jag ju varit lite nyfiken på Avatarspelet som kommer i december bara för att man ska kunna spela hela i Co-op. Men nu har det kommit previews på det och det är typ så här. Va? Det här är Far Cry, punkt. Det är liksom. Ja, fast du kan studsa på stora svampar liksom. Det är det det här... någonting. Jo, jo, men de sa också äh. att det går typ stick... Alltså, det var någon preview jag läste. En liksom, Mario i Far Cry. Ja, det kan hända att det var Rock Paper Shotgun som hade skrivit någon preview. Det var ju så här att, alltså det går igenom typ sådana här grejer som, som, som eh, vad heter de, Navi va? Navi ja. Ja, precis. Så liksom, här, du, liksom, de känner sig ett så här med naturen. och du ska typ så här, ja, men, Det är egentligen typ ett ganska fredligt folk. Ja, eh, lite sexuella rörelser med sin svans. Ja, men precis. Och, och så... Och så liksom så står de där och ska typ tillbe eller någonting sånt och sen så kommer det en fiende och det är bara fram med typ en AK och bara blästa sönder och sen så liksom bara... De sa att det var en sån konstig kontrast. Liksom att de inte förstår heller varför, varför man har gjort det på det sättet. Liksom. att Varför ska det vara så kopplat till typ Far Cry? För att saker du kan göra i och enligt Preview då var ju det att det kan du göra i det här eh, Far Cry Primal som kom för flera år sedan. Det är typ ja. det. Mm. Eh, och då blir jag så här att aha, då har man liksom, alltså det är ungefär vad man, jag trodde att det skulle vara. Men man hoppas ju alltid att det ska vara något annat. Eh, så att jag tror inte att det blir någonting med det. Men då kan man ju ta igen lite, alltså det finns ju gott om spel att spela ja, ja. Eh, så, som vi inte har spelat. Uh. Definitivt, jag tror att ett av de spelen jag ser fram emot mest det är ju Steamworld Build. Mm. Som är den här stadsbyggarsimulatorn från före detta Image and Form. De heter väl Thunderful Games just nu. Göteborg. Definitivt. Um, och sen så finns det lite andra titlar som jag inte har hunnit med eller som jag har påbörjat. Jag har ju påbörjat Dredge som vi ska prata om kanske nästa vecka. The Last Spel är jag inte helt klar med trots att det är i mångt och mycket ett av årets absolut bästa spel. Om inte det bästa spelet. Jag är inte ens i startgroparna på kassettbis. Så det finns ju lite att ta av helt enkelt. Jag tror till och med att jag har missat något mer spel. Men ja, det finns spel att spela. Det kan vi lugnt konstatera. Ja, man har inte ens hunnit spela klart de spel man har börjat på. Typ Lies of P, Armored Core. Eh, jag håller på med Baton's Kite alltså Remaster Masters som heter Spela klart. Eh. Med, ja, det, sen typ här i veckan så jag laddade ner Jezant, jag laddade ner Thirsty Suitors och jag laddade ner, det var något till som jag inte minns vad det och så Star Ocean släpptes, det här remaken på tvåan som jag också vill spela. Octopath Traveler 2 jag har inte spelat. Chance of Senor. Det också. Och sen det här El Paso Elsewhere Tror jag heter. Och det är typ Max Payne-inspirerat spel som ska vara jätte jättebra. Det tror jag du har gillat Oliver. Aldrig hört talas Det är... Ja, det El finns Paso på... El Paso Ja, jag tror det heter El Paso El och det, det ser ju ut typ som ett PS2-spel, no, ett tidigt PS2-spel. Eh, men, men det liksom har det här bullet time-grejen. Och sen ska storyn vara liksom... Alltså den ska vara kanon här hört. Eh, så då blir man ju sugen. Så att det finns ju en del att spela fortfarande och, och att hinna med då innan, innan året är slut. Och sen Baldur's Gate 3. Just det, det här har jag inte till spelat. Och glömt att nämna. Och det känns ju så himla retligt också att man inte har hunnit spela det med tanke på hur många som tycker att det är bra. Ja, så det hade precis. Vissa tycker ju typ att det är så här det bästa spelet som har släppts under de tio senaste åren. Ja, ja, men det var ju typ så här också att ah, när, när Zelda kom ut så kände man att ah, men det här liksom kommer typ dra storslam på alla årets spelgalor. och Och sånt. Och sen kom Baldur's 3 och folk bara ah. Eh, så det känns lite surt att jag förmodligen inte kommer hinna spela det innan liksom det blir snack med årets spellistor och sånt. Men då har ju planerat åt mig att vi ska spela det under julledigheten. Ja, men det var då jag kände att vi hade tid att spela det. Så att du är det, så roligt. Det är ju det också. Man kan ju spela co-op i det, så det är därför det är så kul. Ja, definitivt. Det ska vi göra. Så att, vi är äh... inte klara med Diablo heller, vill jag bara säga. Nej, det är vi faktiskt inte. Skäms på oss. Men vi är ju typ i sista akten. Och vi är inte helt klara lite med Super Mario Bros Wonder heller, även om vi är nära nu. Ja, sista världen. Vilket fortfarande är ett fantastiskt roligt spel. 100%. Um, men uh, Men du och jag, Oliver, vi har ju blivit klara med Alan Wick 2. Jajamän. Under veckan. Um, under ve jag blev klar igår kväll. Mm. Med skakande knän. Vad känner ja, du? Men jag? Alltså, uh, jag tycker att det här spelet är, alltså det är väldigt bra. Uh, mm. Jag tycker att det var helt rätt att gå åt survival horror-spelet. Så att det känns ju typ som Ja, men jag jag funderar på det igår, jag bara, det här känns fanns som typ Resident Evil 2 Remake och Resident Evil 4 Remake. Liksom i hur man spelar det. Eller ja, Hela remake sviten av, av Resident Evil som har kommit ut de senaste åren. Eh, I hur det liksom känns att spela. Så jag det passar de jävligt bra ganska... i tiden för att just den genren är liksom populär igen. Ja. Mm. Såg någon på Twitter som skrev att det här mer eller mindre var deadly premonition fast med aaa budget eh, Alltså till viss del ja. ja. Eh, Adelir ja, Premonition, den bästa fyran som finns. Um, men men för, att, för att jag hörde, innan alla Wik 2 släpptes så lyssnade jag på en annan podcast och de har varit, liksom, varit med och typ, varit konsulter på spelet, liksom, så här, gett tips och sådana grejer och fått liksom, provspelare och de sa att ja, det här är typ det mest finska spelet någonsin. Och jag var lite så här och då inte jag... ens en bastu i sikte. Nej, men och då av att man har det finns många bastus faktiskt att... i det här spelet. De bara man ska åka till och Det roligaste var att jag tänkte på det här när de sa det att det här är det mest finska spelet någonsin. Och Det här är alltså amerikaner. Jag tänkte hur fan vet ni vad ens finskt är för någonting? För att jag spelar Remedy-spel. Jag skulle inte säga att någon är speciellt finsk. Förutom Ahti i, i Control. Det är de baserade på. De Precis. De om liksom. Flera ja, men, karaktärer karaktärerna har finsk brytning och yes. det är karaktärer det här, som kommer från Finland. Och <laughs> det här spelet är superfinskt vilket jag tycker är jätteroligt. För att vi har ju pratat om det här, eller jag har i alla fall sagt det, liksom att jag önskar att utvecklare tog... Alltså varför behöver vi alltid sätta spel i, i en amerikansk kontext? Liksom Battlefield är superamerikanskt, Mirror's Edge amerikanskt. Eh, ja, men typ, det spelar ingen roll vart, vart, vart utvecklaren kommer ifrån utan ofta har man liksom USA, USA som skådeplats. Mass pil äh, men... och liksom, möjligheter för att utforska dystopier för att det är typ rent dystopiskt och, <laughs> och, och skjutvapen i alla hem. Ja, jo, men jag, jag, förstår, jag förstår ju varför man gör det <laughs> eh, såklart. Men jag måste säga att det som Remedy har gjort med Wake 2 är att de har ju verkligen fått det att inte känna. Alltså, det är ju en amerikansk småstad. Men liksom jag känner mig som då. finner, känner mig liksom väldigt mycket hemma i olika de här referenser om man hör finska. Så det, det, det är nånt Det gör någonting med en i själen när man liksom ser att ah, det är så mysig. Första gången jag såg ett spel. En modellerad karelsk piroge. Vilket är <laughs> liksom så här väldigt smalt. <laughs> eh, och just det här att. Ja, men Det är finska karaktärer, de pratar finska. liksom Atti från Controller är med i det här spelet också. Och han är ju liksom... ja, men Det var det jag gissade. Ja, också. det är samma. Så att, och, och liksom, han sjunger karaoke på en bar, han sjunger helt på finska. Sen har vi de här... Eh... <laughs> är det hans baka Mitai? Ja, men typ. Det heter Göten Jön. Eh, och sen har vi så har vi de eh, Koskelabrorsorna som är finnar. Och det är så kul mm. för att han, skådespelaren som spelar Koskela han har varit med i Vikings, så han är, han är ganska känd liksom, skådespelare. Och typ en av Finlands största just nu. då. Ehm, så det är jättekul. Så att ja, det här spelet är jättefinskt. Ehm, <laughs> jag kom ja, att tänka på, Det var alltså... ju fint att jag skämtade om bastu. Och det gick ja, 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 det finns här. flera Bastus. Läskigt att gå in i bastun också. så Man bara, oh, kommer det hända någonting här inne? Kommer Det typ är <laughs> ah. en gubbe som alltid går runt med bara en handduk runt höften. Liksom, för han är alltid redo att hoppa in i bastun. Ja. Ehm. Så att så att de har liksom tagit väldigt här, nordiska referenser, eller då, finska referenser specifikt in i spelet och liksom det känns inte, i alla fall inte för mig så känns det liksom inte så främmande. Det är liksom mer roligt. Om man säger så. Bara inte, man inte man nu, att, det, det finns ju massor av liksom världskända svenska skådespelare. Mm. Uh. Liksom flera av dem Oscars-nominerade. Uh, jag, jag kan inte komma på Många, alltså finska skådespelare som dyker upp liksom i stora Hollywood-produktioner. Nej. Äh... Sverige är en större export på skådespelartalang. O ja, oja. Det är, men just nu tror jag att en, en av de största är ju han som spelar Koskela. Ja, jag vet inte. Beror det på kanske att deras språk är så mycket... Är det svårare liksom att bryta sig loss från den finska brytningen än den svenska brytningen? Det är, alltså jag, tror inte, jag tror att man kan, precis som svenskar kan träna bort det så tror jag att också finnar kan träna bort det utan problem. Jag gillade att jag googlade på Finnish Actors och fick andra sökte även efter Stellan Skarsgård. Ja. St Stellan Skarsgård ser faktiskt lite finsk ut. Det gör han definitivt. För att han, han som spelar Alan Wake, alltså utseendemässigt Alan Wake, då, han, har ju, han är också en finsk skådespelare som jag aldrig har sett någonting annat i. Eh, mm. Han ser ju faktiskt väldigt trevlig ut. Ja, alltså jag, jag, han är ganska, ganska sexig faktiskt. Jag tycker faktiskt att utseendet på Alan Wake är jättebra i det här ja. spelet. Uh, speciellt när man får se de här live action-sekvenserna som jag tycker är så här att hur de blandar live action och spel, det känns aldrig konstigt. Nej, det är sömlöst. Är det? Ja, och det, det, det är skitsnyggt gjort. Det fungerar jättebra. Vi kan säga att det fungerar mycket bättre i det här spelet än vad det gjorde i mitt spel som vi ska komma till sedan. Ja, precis. Uh, och... Det är inte men... vanligt att man har en skådis som är liksom den fysiska, alltså utseendet, och en som är rösten. I spel I, är det väl det? Idag är det väl inte så vanligt. Det, är, det är kanske sant. Generellt så, liksom, jag menar förut var det vanligare liksom, men, men, men nu är det väl gärna liksom att den som gör mocap och allting faktiskt gör rösten på, på plats. För att det, är bara, ja. det blir mer autentiskt. Liksom. För här blir det liksom att Ilko, eller vad heter han? Uh, um, Ilka någonting. Alltså tänker du Alan Wake skådespelar nu då? Ja, precis. Ja Ilka. Willi, Ilka. Ilka Ilka. Willi just det. Ilka. Ja. Vad är det för jävla namn egentligen? Alltså gud, om ni någon finner nu så lyssnar på det så bara Ilka är typ lika vanligt som Anders. Men ändå Ilka är ett väldigt märkligt namn. Om man bara tänker på det. Att om Alan Wake 2 hade varit ett uh, liksom nytt IP nu så hade man förmodligen gjort bara liksom en skådis, en... En röst. Men eftersom att det började som... Ylka alltså har ju varit ansiktet sedan dag ett. Nej, är, mm. du, är du säker på att han var första Alan Wake? Ja. Var det mm. där action-sekvenser i första Alan Wake? Alltså där Alan Wake var med. Jag vet att han var med i American Nightmares. Ja. Jag tror att det var uh. några sådana här tv-sekvenser va? Ja men det är remaster-versionen. Uh, nu ska vi se. Jo Jo han står här på Alan Wake också. Det är jag som har missat det bara. Ja men då stämmer det. Eh, och då var det liksom att ja, men vi, vi, har honom, vi, har, vi har bättre tillgång till honom för han bor i vårt land och vi kan liksom scanna hans ansikte. Men han är inte riktigt rösten vi vill ha. Han har utseendet och så har vi den här killen liksom i Matthew Pareda. som bor på andra sidan <hör> ja, i, i, i USA. Han är amerikansk. Eh, och Han har rösten vi vill ha så liksom bara dubbar vi över allting. Och jag kan bara tänka mig liksom att för här spelar de ju in scenerna med Ilka på plats och han antar att han gör dialogen precis som sådana gjorde med Darth Vader liksom och sen dubbar de över det. Så måste Matthew liksom kolla fast på de här scenerna och försöka lipsynka typ. Ja fast jag kan ju tänka mig att de har spelat in live action-sekvenserna i, i USA för att det är massa andra skådespelare som är med ju. Som inte är finnar. Jag vet inte vad som är billigare att flyga finnarna till USA eller flyga jänkarna till Finland. Det är nog billigare att bygga sin egen mocap-studio tror jag. Ja, det, kan, ja, det är mycket Än, mer. Att, ja, än för... att hyra. Ja, Okej, okay, jag tänkte mocap. Ja, precis. så är det. Men jag tänkte live-action-sekvenserna. Ja, det är med. Ja. Jag vet inte. Mm. Det, är, det är intressant. Alltså, Det är en jävla massa arbete. De har liksom, alltså, som sagt, det är inte bara det är inte bara speldesign utan det är de här liksom alltså ganska långa och ganska många filmsekvenserna som är liksom ändå välproducerade också på ett sätt som tidigare än awake-sekvenser inte har varit. Oh. Uh, och uh, liksom många artister som de har liksom hyrt in för att göra egen musik. De har liksom gett dem teman och sådana grejer och så har de skrivit låtar som ska passa in. Uh, alltså, oh, nej alltså det är väldigt mycket hantverk och konst. Ja, det, det är första gången de lyckas att blanda ihop live action med spel med musik på det här sättet. För De har ju ja, försökt nu ett tag. Liksom att, att Quantum Break var ju väldigt stort. Den var liksom en hel tv-serie som var knutet till den. Men det var liksom så himla. Det blir så avhugget. För det blir så att nu spelar du. Och nu har du typ 40 minuter att titta på en tv-serie. Och sen spelar du. Och sen så kommer nästa avsnitt. Och det blir så att. Det, det här smälter liksom in i varandra eh, på ett väldigt snyggt sätt och det känns aldrig konstigt när det bryts av. Alltså att det går från spel till live action eller blandar de båda samtidigt. Det känns liksom inte som att det här är weird. Nej, nej men det är, det är verkligen sömlöst. Det enda som, liksom, som stört mig med det är att live action wake har längre hår än spel wake. <laughs> <laughs> Så att det är typ det enda som liksom som skär sig mellan de olika medierna. Ja. Uh, uh. Men, men, det, men finns, jag... det, det finns två saker som stör mig. Mm -hmm. Alltså på spelet. Uh, ett, Jag hade önskat nästan att det skulle liksom vara lite mer karaktärsdrivet än vad det är. Uh, för just nu är det nästan som att det här mysteriet och det som händer omkring är, ju liksom, det är huvudakten. Som kan man säga <laughs> Och att det händer mm. så mycket konstiga saker i det. Så att det är liksom viktigare än att jag ska knyta an till både, ja men till saga egentligen. För att Alan Wake känner jag sedan tidigare. Så, så att det är mycket lättare att veta. liksom Ja, jag kände ganska mycket för Alan Wake i det här spelet. För att jag, jag bara tyckte så jävla synd om honom. Ja, precis. Uh, <laughs> uh. Alltså fy fan vilken lot, nitlott han har dragit. Alltså. Ja, men verkligen. Uh. Men, och det är synd om Saga också, men det är bara att det börjar bli konstigt för henne ganska tidigt. Så att du liksom hinner, du har inte fått någon koppling till henne eller vad liksom hennes motivationer är innan det är liksom så här att okej, okay, jag vet inte riktigt vad som stämmer eller inte. Eh, utan att spoila. Mm. Och sen två Samma problem som egentligen ettan har och det är att jag tycker inte att striderna är jätteroliga. Nej, det tycker jag är, heller. De är bättre här än i ettan Men Det är inte så svårt. Nej, precis. För, och ettan var ju väldigt repetitivt för att liksom det var så här väldigt mycket strider. Här, här får du ju mycket, det, det bryts ju av väldigt mycket för att många sekvenser är att du gör egentligen inte, Alltså du, du gör andra saker än att, att skjuta på fiender. Eh, men jag tror mycket av det som gör att striderna också känns inte bra är för att ficklampan är jättebuggig. Eh, och, och ficklampan är också en resurs, alltså att du, liksom, du måste resurshantera ficklampan för att du Genom att när, du, när du möter fiender då så är de liksom omgivna av the darkness så att säga och genom att få bort the darkness så att du kan skada dem ordentligt så måste du lysa ficklampan på dem med liksom då boost mood mode. Ja, eller vad du trycker ner. på RB och så tar det en blipp på din batterimätare. Precis och, och ficklampan är ganska mycket, den är lite så magnetisk så att den liksom försöker, du siktar mot en fiende och sen så trycker du in RB och så försöker liksom ficklampan så att okej okay, men här lyser du så att det är rätt. Mm. Och det funkar inte alltid. Nej, för att ibland så liksom batteri dras som ficklampan men det gjorde inte ett smack på fienden. Nej. Eller att det missar och, liksom, och det blir så störigt. Speciellt när det liksom, mot senare delen av spelet när det börjar liksom bli lite svårare. Eh, och det är liksom ganska viktigt att jag har de här batterierna och jag behöver få den här fienden att bli liksom eh, så att jag kan skada den. Så att ja, Mot slutet av spelet så bytte jag ner till story faktiskt för att jag var så att jag var nu det här är inte kul. Liksom. Och Jag vet ja. att du spelar på Hard Oliver, så jag undrar så här, spelar du på Hard helt igenom? Ja. ja. Uh, uh, det kunde bli frustrerande ibland. Det fanns uh, ingen Achimet för att spela på Hard heller. Uh, alltså det gjorde du onödan. Ja. Uh, <laughs> uh, nej, men jag, jag känner igen det för det har hänt mig också. En grej som man kunde göra ettan som man inte kan göra här på samma sätt är att ettan kunde man liksom linea upp så att när man använder bara kan man liksom Ska man säga. få bort mörkret från flera fiender samtidigt. Mm. Eftersom att lamp lampan är auto-amad till den typ till närmsta fienden eller den som är liksom närmast ditt sikte. Så det hände någon gång liksom att jag lyckades panga två stycken med en charge. Men eh, det är inte ofta. Och, och, och jag kände också igen liksom att ibland så låser den fast men, men ljuset vill inte liksom connecta med fienden ordentligt så man har slösat en charge. Eh, Dels så, alltså, det är frustrerande. Det hände inte till mig tillräckligt mycket för att det liksom skulle dra ner upplevelsen. Och Jag tycker att spelet, även på Hard, var ganska generöst med ficklampor. Jag kom aldrig till en punkt där jag hade slut på batteri. Men det är frustrerande. Och jag känner, alltså striderna är liksom... Även i första spelet så är det ingenting med striderna i det spelet som, som är liksom eh, ska man säga, särskilt dåligt. Det är bara att det inte är tillräckligt bra för att helt bära upp hela upplevelsen. Um, och Det de har gjort liksom som, som är smartare med det i detta spelet är att de har, de har gjort liksom att combat inte är 90 av din speltid. Mm. Um, <kör> så att det, det är mer liksom som, som en nästan en sekundär grej i spelet. Alltså, här är ju, ska man säga, utforskande och eh, olika former av liksom lätt pus pussellösning är ju en mycket större aspekt av den liksom övergripande speltiden mm. än vad kombat är. Um. Så att, liksom, jag tror att man hade, man hade förbättrat även första spelet väldigt mycket bara genom att... Mm. Ursäkta. Um, bara genom att dra ner liksom tiden man är i kombat. Mm. Och, och det var ju och det, det, inte... det här vi pratat om. Liksom, Vad var, var den här undersökande delen i ettan med tanke på att Alan Wake letar efter sin fru? Precis. Och, och, liksom, och varje gång man, man spelar en del som, som utspelar sig på dagtid och det inte är en massa monster som jagar en så är det bara åh, oh, nu, nu blir det spännande liksom. Det är liksom, storyn får ta lite mer plats och men det är alltid typ fem minuter och sen är det natt igen. Liksom. Ja. <laughs> um, Men det här, det som... är mycket bättre balanserat här. Ja. Um, och det som ettan har då bättre där också rent berättelsemässigt är att det är också lättare att följa. Ja. Alltså det, det är liksom, det, det blir, eftersom du byter perspektiv mellan Saga och Alan Wake och du kan liksom göra lite hur du vill där beroende på Alltså du kan ju liksom spela som Saga Än att du kommer typ, typ Point of No Return och sen får hoppa in som Alan. Och så, eller tvärtom. Och, tvärtom. Eh, och, och, och min, min erfarenhet var att det är bättre att ligga steget före med Saga. Så att du liksom får spela hennes kapitel först. Och sen hoppar du över till Alan Wake och får spela liksom det kapitlet så att ni kommer upp till samma punkt så att säga. Jag, såg jag, eh, ju det. Det, det, jag försökte också göra så och sen så var det någon gång med Alan, det var att ett av hans kapitel var så kort så jag körde två i rad. Och så, så, så hamnar man i någon mellansekvens. Jag, jag fattar fan inte. Liksom att det var så att jag, jag förstår liksom inte. Ha, det kändes som att jag hamnade ur synk och sen så fick jag spela Sagas del. Och då var så här, aha, jag borde ha spelat det här först för att förstå det bättre. Um, så att det är bara en re rekommendation. Liksom att spela, se till så att du ligger med Saga-kapitlet först och sen alla Week och sen Saga. Om man väljer att spela det så alternativt att du spelar om du bara vill spela en karaktär ett gången så spela hela Saga klart och sen kör du hela Alan Wake klart tills, tills eh, slutet. Jag, jag tycker att det, det är bra att liksom växla för att... Mm, ja, det, det, är alltid också, liksom att det är det en, bästa. Det är alltid en lättnad att komma tillbaka till Saga efter att ha gjort ett kapitel med Alan Wake för att hans, mm. hans delar är så abstrakta och så, alltså verkligen förtryckande obehagliga. Liksom. Mm. Inte bara liksom sett till att det är särskilt mycket läskigare än vad Sagas del är, För jag tycker inte att det är. Jag tycker båda är liksom ungefär lika läskiga. Det är bara att The Dark Place som Alans delar utspelar sig i. Alltså det verkligen fuckar med dig vid varje turn. Och, och, och Det är svårt att liksom navigera sig ibland. Och det är, och så, man tänder en lampa och helt plötsligt så ser det här rummet helt annorlunda ut. Och så ska man liksom... Ja, så att, det är liksom När man gör perspektivskiftet eh, så blir det liksom ett färskt perspe liksom perspektivskifte. Um, mm. eh... ja, de kompletterar varandra väldigt bra. Mm. Eh, och jag körde ju mestadels av spelet med lurar. Mm. Och då ja, det... blir det betydligt obehagligare för att det är liksom så att när man är i The Dark Place så det liksom det, man hör ju viskningar typ hela tiden och liksom ropar ens namn. och Det är så och det... obehagligt med, med ja, det var skuggorna obehagligt. som går runt. Och visar, alltså, jag fattar aldrig liksom regelverket kring de där. För vissa försvinner bara man går nära dem. Och vissa attackerar dig och vissa rör sig inte alls. Så att, och, jag, och det är väl en del av poängen liksom, Att de ska vara oberäkneliga. Precis som The Dark Place är. Liksom. Mm. Uh, så man går runt där och liksom, det är massa skuggor. Uh, som bara står och, och bara... Wake! Alan wake! Wake! Ja. Och jag bara... Oh, fan vad Man vänjer sig till slut men... Nej, ja, ja. Så, så länge jag satt med lurar så vande jag mig inte. Det var liksom så här att jag bara, nej men Amanda nu får du spela med lurar för att jag, jag, jag klarar inte av det här. <laughs> det, alltså det stället, jag tyckte att liksom visst, de här, det är mycket jumpscares i spelet. Alltså, alltså, ja, om man vill klassa det som jumpscares Alltså, Precis. Vi, vi, alltså det dyker ju upp saker i ansiktet på dig <laughs> men det är inte nöd, Alltså det är inte nödvändigtvis en det. syner man får som kommer väldigt ja. plötsligt med ett liksom skarpt ljud och det är oftast liksom ett ansikte som skriker mot skärmen eller någonting. Och 90 av dem reagerar jag inte ens på. Väldigt uh. Twin Peaks. Men, men ett par av dem fick mig liksom. Och, men samtidigt så alltså, jag kände liksom att okej, okay, det här är liksom Passande creepy, men det är liksom inte så jobbigt läskigt att jag känner att det är svårt att spela vidare. Fram tills jag kom till det jävla ålderdomshemmet. Oh, ja, fy fan. Ja, oh, det, det var jobbigt. <laughs> där vid den punkten, liksom. Och, och när jag kommer ner till en jävla källan och jag bara ah, okej. Okay. <laughs> nu, nu känner jag, nu känner jag det, liksom, det var länge sedan. Som, ah. som jag spelade ett skräckspel där jag kände liksom okej, okay, jag blir liksom fast här. Att jag, jag, jag har liksom inte viljestyrkan att pusha mig vidare. Uh. Det är mitt standardläge när jag spelar <coughs> läskiga spel. <Ja. laughs> Man typ blir paralyserad och kan inte komma vidare. Uh. Uh. Men alltså, jag, jag har ju tagit alla shements och det hjälpte inte, liksom, det gjorde inga tjänster för spelet. Att jag gjorde det. Jag tror att jag hade varit... Jag är väldigt nöjd med spelet så här i slutändan. Uh, och uh, som sagt, som jag sa förra året, att jag är jätteglad att Alan Wake 2 händer nu i den här formen. Än det liksom, potentiellt liksom, mindre innovativa. Uh, den, den mindre liksom, innovativa versionen som vi hade fått för tio år sedan. Liksom. Mm. Ja, uh, vi hade fått ett Alan Wake 2 i dess rätta bemärkelse. Ja, liksom att det, det är mer av ettan egentligen. Och, och, och det märks liksom att Remedy är verkligen liksom de, de skjuter på alla cylindrar och eh, lägger allt de kan liksom. Allting som Remedy är har de verkligen infusat i det här spelet. Och verkligen se till liksom att fans får liksom gamla frågor besvarade men, men nya ställda och, och att det är liksom en tillfredsställande resa från och det är, det är smart också med en, med, med en ny protagonist eftersom att det har gått 13 år och mm. många som inte har spelat det och många som inte ens kommer ihåg det för att det var så länge som de spelade. Så, så man upptäcker den här världen och mytologin kring den tillsammans med Saga. Um, och Det är vissa delar av det här spelet som jag verkligen alltså, bara satt med, med, med hakan i, i, i knät. Um, det är... Alltså musikaldelen. Jag vill inte liksom spoila någonting men det finns en musikaldel och den är helt amazing. Um, det, ja, nej, alltså, det är så mycket jag hade liksom kunnat säga om det här spelet om vi hade liksom en spoiler-diskussion. Jag vet inte om folk är intresserade av det. Um, ni får väl skriva in när ni lyssnar på detta ifall ni vill ha en Alan wake spoilercast, men Som sagt, när jag bestämde mig att okej, okay, jag ska faktiskt ta alla kymet. För när jag började komma liksom, när jag kom till den här punkten var det liksom okej, okay, nu är det point of no return. Ifall jag går vidare nu så är det liksom sista sträckan. Och vid det laget kollade mm. jag okej, okay, vad har jag gjort? Vad har jag kvar att göra? Jag märkte att jag har inte mycket kvar att göra. Det är liksom att samla de här lunchlådorna, cold stashes och nursery rhymes, alla de här grejerna. Så jag tänkte, ja men fan jag gör det. Och, och det, det, det det drog ut på det liksom. Det, det var inte... jag kom... Förra veckan så snackade vi om att jag inte har något emot att spelet inte håller i handen och att liksom. Uh... Jag, jag tyckte det var liksom, mysigt att gå vilse lite liksom att utforska världen. Du var mindre hype på det. Ja. Uh. Och i det här avseendet så var det okej. Okay. <laughs> jag är i Colden Lake. Och det är, liksom, det är inte en öppen värld, det är liksom ett nätverk av ringliga gångar och grejer. Uh, och Jag har en lunchlåda här någonstans som jag har missat. Uh. Och Guiderna, är liksom inte så pass, guiderna jag hittar är inte så pass liksom detaljerade att jag kan liksom rulla ut liksom vilka av dem jag har. Så att jag fick liksom gå till varenda plats. Nej, jag, jag förstår inte riktigt varför inte någon guide team har liksom kopplat ihop det med... Eh, Plottborden Eller vad säger jag? Evidenceboarden. Var, varje collectible är ett kort. Ja, och då det, det så, himla så mycket lätt. lättare. Japp. Det, eh, så För jag, jag valde att inte gå efter alla collectibles på grund av den orsaken. <laughs> för jag sagt, och, och sen när man är vid det, det är tillfället också att du liksom, okej, okay, nu, nu får du samla allting för sen är spelet slut. Då är också allting mörkt. Mm Ja, det finns inget sätt att spola tiden heller. Så Jag, jag gick ju och hämtade någon. Jag tog några extra kimer för efter att jag spelet och sen så tänkte jag, ja, men jag tar den här jäkla jag ska ta den här jäkla stashlådan också samtidigt. Och Det var ju liksom helt kolsvart och det kom massa fiender. Jag sa att nej, nej, det är inte värt det. Träffade du uh, Mayer Setter? Uh, nej, det gjorde jag inte. <tryffar> Okej, okay, det var kul. Jag kan tänka mig det men jag var så att jag vet inte vilka, jag har, vilka av hans grejer jag har rört redan. så, ja, så det var ja, jag. Jag, jag berättar sen efter vi har spelat in. Ja. Mm. Men ja, alltså, så, så Det, det sugnade mig lite på spelet. Liksom. Mm. Mm. Alltså, det var säkert fyra, fyra timmar av att bara liksom backtracka. Mm. Mm. Och vara vilse liksom och bara okej okay, har jag gjort denna? Har jag, och, liksom, och mycket jobb också med att då försöka lista ut vilka är det jag har missat men liksom misslyckas och, och ändå behöva liksom gå hela rundan runt. Uh. Um, så att... Uh, ja som sagt det gjorde inte spelet några tjänster. Det, det här är alltså ifall du inte är en sån riktig achievement hunter eller trophy nerd liksom alltså kör bara du hittar det du hittar och så, och så gör liksom... Körs... Alltså, ja. Det, det, blir, det var inte värt det att hitta alla, alla de grejerna. Visst, man får liksom så att du kan uppgradera dina vapen. Och, och sånt. Men, men vapenuppgraderingarna är liksom inte så här dag och natt att åh oh, jävlar. Vad... Den enda Nej, jag kände jag... som gjorde skillnad var att man kunde skjuta två pilar med armborsten istället. Ja. ja, och även de liksom man Alltså både Sagas och Alan Wakes olika upp... upp liksom... Eh, träd är ju... Alltså Det är lite nästan kontrollgrejen. Det är, lite så här det är typ så att, okay, men Du får typ så här många procent mer av det, här. det var så här. Jag märkte ingen skillnad. Jag, jag satsade först så här helhjärtat på det här. Ja, men jag vill ha mer liv när jag går in i en safe haven. Mm, ja, men det jag, med, ja, men jag märkte typ ingen skillnad ändå. Det var så här, Nu går jag in i en safe haven. Jag var så här, ja, det gav inte så mycket liv. Nej. Så. Ja. Men... Eh, jag tycker också man inte samla allting i Allens del av någon anledning. anta för att för Remedy kände att okej, okay, den här världen är för jävla jobbig att navigera. Liksom. Ja, och speciellt när man kan liksom byta olika perspektiv i scener och sånt. Eh, mm. Sen så... Sen när spelet liksom tog slut, och jag vill inte spoila slutet, men det är lite så här att... Det de, satt, det de, liksom, det de teasade i första spelet blir heller inte löst i det här spelet. Riktigt. Ja, och till viss del. Äh, ja, alltså om man, om man tänker riktigt slutskedet i ettan. Det är liksom så här att man, man svarar inte på frågan och ställer två nya frågor utan man, man, man lämnar lite den frågan och så ställer man tre nya frågor känns det som. <laughs> så att det, det, det är lite så här att okej okay, men, men förväntar ni er nu att ni ska faktiskt göra ett tredje spel och ska vi vänta typ 15 år på det spelet innan vi liksom faktiskt kan få någon form av avslut? Även om då liksom Nej, jag, tycker är att även om jag säger då till, till genren sett så är, ju, så är det ju ett väldigt genreslut om man säger så. Vilket mm. går egentligen hand i hand med hur, hur de liksom hanterar berättelsen i spelet. Men samtidigt såhär... Ah, ah, jag hade gärna liksom... Ja, alltså det är inget Det. det... De, de sätter liksom inte en fin rosett på det. Jag kände att det är ett status quo som de hade satt med föregående spel, jag kände att det var i alla fall, okej, okay, vi, vi lämnas inte på samma plats liksom. Det, det, det är ett nytt fängelse liksom. <laughs> Så. Ja men det är ett skräckslut. Ja, men precis. Och, och jag förväntar mig inte mycket mer. att Jag... Tror. jag Ja, vi, inte. Vi, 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 ska inte, vi ska inte gå in mer på, på det. Det är farligt på det territorium. Men, men kul med Alwake 2 ändå. Det, det, det är ett bra spel. Jag har liksom inte kunnat riktigt sluta tänka på det sen jag klarade det igår. Liksom så att det, det ligger liksom kvar och tugga lite. Ett och mina, ett, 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 faktiskt, och det räknar jag med inte. Tror jag inte att jag gjorde. Men, men faktiskt ett av mina favoritspel i år. Mm. Ja men det är roligt. Det, alltså, jag tänker liksom på hur många aspekter av arbete som har gått in i det här och jag, blir liksom, jag får lite svindel över det. Wow. Uh, och, och, och hur mycket tanke, eller alltså eftertanke liksom när det kommer till för att storyn i spelet. Det, det finns ju liksom spelets story. Och sen storyn som, som Alan Wake jagar och liksom blir påverkad av. och så, så Berättelsen är liksom en egen karaktär i princip. Mm. Och hur allt detta liksom sammanflätas och vad? För att i, ingenting blir liksom helt spelled out för dig, vad det betyder. och Det lämnas liksom, eller man lämnas liksom med, med väldigt mycket, okej. Okay. Man tänker tillbaka på det, okej, okay. och så vad betydde detta liksom? Som jag inte förstod det. Ja, ah, betydde det det? Eller vänta lite, det kan inte... Och så, hmm, nej, ja, ah, mm. i och det känns liksom att berättelsen loopar om på sig själv, på sig själv, på sig själv. På ett sätt som gör att du ändå inte tappar bort dig. Ja, Och jag tror att det är lättare Spelar man om spelet så tror jag det är lättare att hänga med i de svängarna också för att de har sett twist and turns. Vi ju sett eh. säga att Oavsett vad man tycker om spelet så känns det ju som att Remedy hela tiden har hållit sig väldigt tätt in till sin konstnärliga vision. Ja, det får, ju, det får man ju hoppas. Ja, men det, mm. men det, det här känns inte liksom som, som ett liksom genomsnittligt trippel spel som, som någon så här shareholder säger att det här måste finnas, detta är liksom ett passionsprojekt. Precis, det känns inte som en rad av så här tvångsmässiga kompromisser. Nej, Nej, det gör det verkligen inte. Uh, här, det och som det sagt, är någonting det de har velat göra över ett decennium, liksom inte fått chansen för nu. och Det märks liksom att oh, de bara exploderar, all den kreativiteten. Ja, så Det ska bli väldigt kul att se vad de... För att Vi vet ju att det är Max Payne 1 och 2, remakesen är på väg, Control 2 är på väg. Eh, så får vi se om det blir nog mer... Om Max Payne eller ser ut som Sam Lake i remakesen så blir jag fan alltså. För att <laughs> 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 för jag jag vande mig aldrig vid att se Sam Lake och hans liksom shit-eating grin med James McCaffreys röst. Uh, och Det, det funkar i Wake för att det är, liksom, det är så weird och så självreflektivt så att det funkar. Och som sagt som vi sa förra veckan Sam Lake spelar sig själv i spelet också så att det är liksom väldigt meta. Mm. Men, men, jag, men jag hoppas att han, han ser mer ut som Max Payne. Alltså. <laughs> Modellera ja, men vill, vilken, Max, vilken Max Payne? Ja, för men, att vi är... kan ju också Sam Lake ser ju ut som Max Payne gör också. Man kan ju inte, inte göra det modellera honom exakt efter James McCaffrey idag för att han är typ, vad är han, 60 år gammal och, och, och Max Payne är ganska ung i första spelet. Men, men alltså liksom i tvåan och trean så ser han mer ut som James McCaffrey och, och jag känner att det är den vägen så att det inte blir den här liksom disconnecten för att jag, jag är så bekant. Alltså, alltså jag menar inte att jag känner Sam Lake men jag känner till honom så väl. Jag har sett honom i så mycket intervjuer och jag hör hans liksom, extrema finska brytning i huvudet bara titta på honom. <laughs> äh, att jag kan liksom inte... Ja, den är inte nådig alltså. Nej. Äh, jag kan inte liksom gifta honom och Max Payne i huvudet. Liksom. Det, det är en enorm disconnect. Och, och i All Awake så funkar det. Det liksom åstadkommer ett mål. Jag känner inte att det hade gjort det Max Payne. Mm. Jag bara tänker tänk på Sam Lake när han alltid pratar om stories. We believe in the story. Ja, <laughs> ja, så det han står ju. a He Han pratar inte dålig engelska om man bara hör att det är tydligt finskt. Nej, han en bra språkabulär. jäv, Järvi heter han tydligen. Järvi betyder ju sjö. Ja. Eh, mm. Men det är inte bara du och jag som har spelat spel med FMV-sekvenser, Oliver. Utan Amanda har även spelat senaste eh, Like a Dragon. Det har jag sannolikt gjort. FMV-sekvenser. Oh, det har det. Vänta du bara. Jag har ju faktiskt tidigare än vanligt fått testa ett spel. Det är ju ganska så sällsynt numera att vi får ett spel så här tidigt, liksom innan en bargot liksom har lyfts och sådant. Men jag har spelat Like a Dragon, Gaiden The Man Who Erased His Name. Och vem den mannen är, det är ju Kiryu som vi alla älskar och känner till i den här podcasten. Mm. Jag har ju bara spenderat liksom Yakuza-tid med Ichiban- tidigare. Jag har ju bara spelat spel nummer sju i serien. Ah, så detta det är gjorde ju jag och Jimmy tillsammans. Ju. Precis. Vi spelade det senaste spelet i somras. Och det är ju egentligen och själva katalysatorn till att Jimmy började köra igenom alla Yakuza-spel så intensivt som han gjorde för att han ville ta sig upp till det spelet. Och sen, sen tog det jättelång tid innan jag spelade. Sen tog du dig aldrig an det förrän du faktiskt äntligen gjorde det i somras. Så det är ett väldigt långt spel. Om man tycker att de andra spelen är långa så har de ju i stort sett inte en skit på det spelet för att det är många timmar som man lägger ner. Och inte bara liksom berättelsemässigt utan dessutom så finns det ju väldigt mycket att göra i spelet och det finns vissa sekvenser som man måste göra som är tidskrävande som också är väldigt stort knutna till berättelsen. Men det här spelet är ju betydligt mindre än så. Det är ju egentligen en form av mellanakt där man får veta vad som hände med Kiryu mellan spel nummer sex och under tiden som spel nummer sju utspelar sig. Egentligen. För de som canon, har spelat... Liksom. Exakt. Ja. De ja. som har spelat Yakuza Like a Dragon eller Like a Dragon 7 så vet man att det dyker upp en liten Kiryu. Som en kanin och hatten där mot slutet. spoiler ehm, Ja, precis. <laughs> Och eh, det som händer i slutet av Yakuza 6, som jag tänker kalla det, eh, det är ju helt enkelt att eh, Kiryu fejkar sin egen död med hjälp av en mäktig man. Och eh, sedan så blir han involverad i en speciell klan där han liksom kan hålla sig undan gömd och dessutom då kan se till att barnen på det här barnhemmet hålls säkra just på grund av att han existerar inte mer. Men nu kommer det liksom upp till ytan att han har kommit tillbaka och han går under kodnamnet Jorju, Vilket känns som ett väldigt dåligt <laughs> namn. Om det är ungefär så att här, om Kirjo ska gömma sig på en parkbänk så sitter han där med en tidning och en små hål urklippta i den och bara säger ingen vet att det är här. <laughs> här ja, ungefär. <laughs> Men folk känner ju igen honom, folk vet att det är han. Snart så blir det ganska så allmänt känt att eh, Kirju är tillbaka. Och eh, detta leder ju naturligtvis upp till väldigt dramatiska händelser, så som det alltid är i de här spelen. Jag har ju inte spelat, precis som jag sa tidigare, något av de spelen som liksom Kirju spelar huvudroll i tidigare. Men jag har kollat ganska så mycket på det från sidlinjen, och också observera att det är alltid jättemycket så här spektakulära vändningar. Kirjo är otroligt stoisk och så himla blåögd och ög, blir alltid så himla förvånad över när folk förråder honom. Det är likadant varje gång. Du borde verkligen spela Yakuza Zero. Alltså om, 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 om du tycker liksom- att stridssystemet fungerar bra i det här spelet och det, det är liksom det klassiska Yakuza då, eh, så borde du spela Yakuza Zero för att det spelet är verkligen alltså oh. kanon. Det är, alltså, Trots att jag spelar igenom alla Yakuza nu så tycker jag fortfarande att Zero är bäst. Ja. Ja, det är också fortfarande Eller. min favorit av de tre jag spelar. <laughs> ja, men jag kan lägga till det i skämshögen, absolut. Men åter till den här senaste lilla godbiten. Så kommer man till Sottenborg- som man dessutom, dessutom också är i Like a Dragon 7. En hel del och man får slåss mot väldigt många fiender på väldigt många nivåer i en arena. Eh, och I hela det här området får man då springa runt för man får kontakt med en tjej som heter Akame och börjar göra olika sysslor åt henne. Så man springer runt ganska så mycket i staden och gör de här sysslorna. Och till skillnad från till exempel siduppdragen i Like a Dragon 7 så är de betydligt kortare. Vilket är liksom i stort sett bara små muntsbitar som, som genererar poäng och pengar som man sedan kan använda för att liksom uppgradera Kirio egentligen. Och, eh, jag tycker det är liksom väldigt mysigt att springa runt i den här staden och det man mest gör egentligen är att hjälpa folk med väldigt vardagliga små saker. En liten pojke har råkat sparka upp sina skor på taket, man plockar ner dem. En man har tappat sin vigselring i eh, kanalen, man plockar upp den. Det är en massa personer som behöver mat, så man springer liksom runt och strösslar olika typer av måltider runt om i staden. Man hjälper några i akadhallen att använda en gripklo för att ta gosedjur. Det, ja, det är en hel drös med såna här Ja, precis. hel här små uppdrag. Sen så finns det lite matigare uppdrag vid sidan av det också som man i stort sett får direkt verka med. Men det här är liksom ett väldigt mysigt sätt liksom att bara bekanta sig med det här området. Man springer omkring och liksom bara får vara alltså områdets vänliga själ egentligen, vilket känns väldigt trevligt. Man hjälper någon som håller på att bli rånad eller liknande eller det är några mystiska män som är hotfulla mot någon. Och Då ger man dem på nöten. Alltså, det är liksom väldigt lättsamt och bekvämt att springa runt och bara ha sig i det här området. Och Det är området som man liksom spenderar kanske mest tid i egentligen. Sen så finns det ett annat ställe som också har en form av arena där man liksom blir i mångt och mycket en kämpe. Så man har den här otroligt vackra, jättefula masken som jag skickade i chatten, Oliver. Mm. Den som jag inte ens vet vad jag ska börja med att beskriva den. Får gärna vara behjälplig här. Det är någon form av rosa päls på sidorna. Det är några bollöron. Sen är det någon sån här klassisk... Vad ska man säga? Wrestlermask. Ja, men det ser ut som en wrestlermask med typ vita Musse eller eller beige, jag vet inte. Ja, Det, det är bisarrt i alla fall. Man ser yxful ut kan man väl lugnt säga men det tillhör också en del av skärmen, vilket är väldigt roligt när man liksom ska gå i olika strider mot de här andra kämparna i arenan. Och Så står man där med sin jättefula mask. Och är dessutom Kiryu. Som, han har ju liksom ett sätt som är väldigt tillbakalutat, väldigt återhållsamt och precis som jag sa tidigare stoiskt. Och det känns inte som hans varumärke att ha på sig den masken på något sätt. Um, som sagt, jag vill inte berätta för mycket om berättelsen och sådär. I och med att spelet har inte släppt sen. Uh, men som sagt. Man får ju egentligen följa med lite på resan efter sexan och under tiden liksom det som händer i sjuan pågår. Så man får liksom vissa hintar om liksom att ja, men det är en man här som uh, har blivit skjuten. Och vi förstår ju liksom att ja, men den här mannen med jätteruffsigt hår som har blivit skottskadad, det kan ju inte vara någon annan än Ichiban. Så man är ju liksom i det området ett tag också och ser det här stället där hemlösa bor. Och är dessutom där och gömmer sig och fräschar upp sig lite grann så att säga. När man har varit i en ganska så aggressiv konfrontation med några skurkar. Um, men, men detta är alltså, det är inte turbaserat som Nej men precis, eller, utan det är ju liksom eller, tillbaka eller. till de här vanliga striderna så att säga. Jag måste säga att de känns otroligt följsamma. Det är väldigt lätt att hantera Kiryu i alla strider. Man har olika manikrar som man kan använda sig av som gör liksom att striderna blir lite lättare. Man kan fortfarande typ plocka mer upp cyklar och sånt i miljön. Ja, ja men precis. När man folk. är ute på stan så kan man kasta cyklar och Fasen och hans moster, jag tror att jag dängde askfat i någons huvud häromdagen. Mycket nöje. Förstår du varför eh. jag saknade? Eller ja. i du kanske föredrar det omgångsbaserade i... Ja och nej kan man väl egentligen säga. Som sagt, jag tycker att båda väldigt tydligt har sin skärm. Jag tycker ju väldigt mycket om turordningsbaserade strider. Och det känns väldigt mycket som Ichibans grej. Han har ju liksom det här i mångt och mycket i sitt huvud. Ja, att, för att han Dragon ser det quest. som... Ja, men precis. Han ser det liksom som sitt party, det här gänget. Och de mm. har sina uppgifter. Och han skapar liksom den här verklighetsbilden för sig själv, vilket är väldigt skärmigt. Men det är väldigt roligt med de här striderna också. Och när jag har kollat på Jimmy, när han har spelat de tidigare spelen i Like Dragon-serien, så är det ändå någonting som har fått mig att känna gud vad tungrot det ser ut. Det ser inte följsamt ut, det ser osmidigt ut. Kirjo som ändå har någon form av superkropp ser ju ut som att han rör sig lite granna som en spinkig flodhäst. Alltså det, det ser liksom inte nöjsamt ut, ut att strida med honom. Men när jag får testa det här spelet så är det en helt annan känsla. Och det är väldigt roligt att strida. Jag känner liksom aldrig att det är jobbigt eller tidskrävande till den punkten att jag vill liksom bara springa förbi när jag stöter på mystiska män på stan. Alla är så jävla fientliga i Japan alltså. Jag vågar inte åka dit. Eller hur? Det kommer definitivt vara så när vi kommer dit. Ja, så riktiga liksom stöddiga nosörningar till karlar som bara du, du går på fel gata, nu ska du få stryk. Och det är, ju, det är ju drömmen när man kommer dit och så händer någonting som man bara nanny. Plockar <laughs> upp en soptunna och bara drömmer ner den i halsen på någon. Men alltså har man spelat Yakuza eller ja, Like a Dragon som det egentligen är bestämt att ja, serien nu heter, heter nu. Du. Ja. ja då kommer man liksom känna igen det mesta i det här. Det är liksom som ett Like a Dragon-spel fast i lite mindre format. Det är färre kapitel som kanske är lite längre men huvudberättelsen är ganska så kort. Men det finns massa lullull som man liksom kan ta sig an längs med vägens gång. Du har den klassiska karaokebaren, du kan kasta dart, spela biljard, arkadhallar, massa minispel av olika slag. Alltså, man har många timmar att kunna bli underhållen på helt enkelt, om man sätter sig in i det här spelet. Och, eh, alltså jag har en väldigt nysam upplevelse. Men någonting som däremot var väldigt besynnerligt och eh, som jag dessutom till och med var tvungen att texta eh, vår kära vän Niklas på Svampriket om, just bara för att han också recenserar det här spelet, det är ju de här kabaréklubbarna. I stort sett hostess fast de har liksom bytt namn. Jag tror att de heter Cabaret Clubs i det här spelet. Och jag vet inte riktigt vad de har tänkt med det här designbeslutet. För att det är så obekvämt så jag vet inte riktigt var jag ska ta vägen. Jag är ju en av de minst pryda personer som jag tror att både du, Oliver, Jimmy och jag själv känner. Om man ska vara helt ärlig. Även att det kan låta som att jag inte är så himla... Um framåt på den punkten när jag pratar i podcast just bara för att jag försöker kanske underhålla eller mm. jag försöker kanske undvika typ att säga snuskiga ord och kanske ersätta dem med något annat, undviker kanske svordomar och sådär. Men jag är väldigt opryd. Men när jag sätter mig med en sån här kvinna i en hostessklubb och det är filmsekvenser Ja, för du driver inte en hostessklubb i det här spelet utan du, du dejtar hostesskvinnorna istället. Ja, ja men det exakt. Ja. Man kommer dit, man har sin sällskapsdam. Och då tänkte jag så här, men jag vill ju se vad som händer om man får tre hjärtan. Jag tänker att nej, det nej, kommer nej. ju säkert. Det, det var inte så här att Amanda typ, jag vill veta vad som händer. Utan det var så här, hon tittade på mig, väldigt så här busigt utseende. Bara, jag vill veta vad som händer om man får tre hjärtan. Och man var så här, ah, någon vill ha snusk. Nej, men Jag tänkte så här att det kommer ju säkert i mångt och mycket bara bli svart på skärmen och sen så får man en trofé eller någonting. Tjej fick De jag. De varandra. Nej, alltså så illa var det ju definitivt inte. Men ju mer man sitter med den här sällskapsdamen desto mer känner man liksom att det blir väldigt obekvämt att ha de här konversationerna, för som är liksom förinspelade konversationer utifrån vilka val man gör och vad man svarar henne. Hon är extremt flörtig, vem det nu än är, i synnerhet den här som jag hade tre hjärtan med i alla fall. Hon var mycket flörtigare kände jag personligen än den första tjejen. Men alla har väl liksom en ganska så stor nivå av flörtighet. Det Men, hon man in I i och med att det är i och med att det är första persons vy så blir det ganska så obekvämt när det är så närgånget. För att hon är ganska så nära skärmen, hon sträcker ut handen mot en. Jag vet inte, det blir bara olustigt. Och just att det är de här FMV-sekvenserna. Mm. Och sen så fick jag tre hjärtan, vilket då innebar att jag fick träffa henne utanför klubben. Mysigt tänkte jag. Vi gick på en liten bar och tog någon drink och sen så sa hon att hon börjar bli lite trött. Eh, det här slutade alltså med att hon sitter i ett badkar bland massa bubblor och skärmen zoomar in på hennes eh, nästan helt bara tuttar. Man får inte se någon bröstvårta eller sådär. Eh, så ser de dem absolut inte. Utan det är bubblor på men skärmen riktas ner mot brösten. Alltså det var typ softcore porr. Liksom. Och jag vet inte vad jag ska ta vägen med det här. <laughs> ja, Amanda skämdes så mycket och helt röd i ansiktet. Oh. <laughs> alltså, jag blev generad. Jag blev generad på riktigt och jag visste inte alls hur jag skulle ta vägen. Så jag bara, inga fler tre hjärtan kan jag säga. Dit går jag inte tillbaka. Jag kommer förmodligen gå tillbaka dit. Bara för att det, det finns troféer knutna till det här och vill jag ta fler troféer så är det ett ganska så lätt sätt att komma undan. Men jag förstår liksom inte varför de inte använder spelmotorn för att göra det här. Jag förstår att de kanske vill att det ska kännas mer levande eller vad de nu har för idé. Men det blir bara obekvämt. Alltså Även när det är spelkaraktärer så blir det ju lite obekvämt och lite konstigt. Vi vet alla liksom att sexscener och sånt är besynnerligt i spelformat. För att det ser stelt och liksom skevt ut oftast. Men det hade ju känts ännu konstigare om det var FMV-sekvenser på typ sex scener i spel. Tänk typ Mass Effect och så får du typ ligga med Gary och sen så bara nu byter vi över <laughs> till live action Gary. Ja, mm. <laughs> Lite halvdålig cosplay liksom. Det är som en plastbit som hänger löst. Ja, nej det var inte riktigt så jag menar. utan jag menar liksom snarare att vi vet ju redan att det ser konstigt ut med den här jag tror typen minst... av scener. Ja, men, men det blir en disconnect också när det är i live action, antar jag. Det låter väldigt awkward presenterat på sättet du beskriver det. Det är awkward. Alltså det känns väldigt... Alltså, det blir väldigt konstigt. Mm, alltså jag kände hur jag aktivt började backa längre bak i soffan bara för att jag kände att hon sitter för nära mig och jag gillar inte det. Jag tror att den minst cringy, liksom, sex sexscenen i ett spel jag har sett är äh, Läst av Us två. Uh, Vilken av dem? Hur många finns det? Eller alltså, alltså två. två. En väldigt grafisk och en inte grafisk. Ja, men jag tänker den med Abby och... Uh, vad fan heter han? Owen. På båten. Ah, okay. Ja, ja, det finns ju en liksom... och Ellie också, men den ser man liksom inte så mycket i. Nej, den ser ni ju slut innan det faktiskt börjar liksom. Men, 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 men med Abby och... Så jag räknar inte det som en det är typ en kärleksscen. Det, Abby och Owen har en riktigt riktig Han liksom porkar på henne bakifrån liksom. <skratt> och, <skratt> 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 Och det, jag menar alltså, för att där, där klipper de inte bort så fort det börjar bli hett liksom. Utan det, det är liksom, det börjar och man, man är along for the ride. Men det känns inte så exploitive eller liksom som att... Det, det, det bara känns... Det kändes som att se en sexfilm, eller sex-sexfilm, sexscen i en film. Liksom. Alltså, för att det var inte det här konstiga du vet när karaktärsmodellerna typ glitchar igenom varandra. Och det är bara liksom en väldigt väldigt tekniskt well performing sexscen. Det är um, inte The Witcher 3 där man liksom får se någon guppa upp och ner på ett väldigt mystiskt <laughs> vis. Nej, precis. Jag menar, och liksom, inte för att säga liksom att oh, Mass Effect, The Witcher och alla de här liksom bara kassa. Alltså, de, de arbetar med resurserna de har. Men, men, de har gjort men, så gott de kan, men det är ja. ändå konstigt. Men NatoDog har liksom dels då liksom, alltså resurserna och, och det, också smakfullheten att presentera de här grejerna på ett, på ett väldigt moget sätt. Och mo, vi har pratat om det här för, moget betyder liksom inte alltså vuxet. – Barnförbjudet. – Precis, alltså uh, moget är... Moget. <hör> – <hör> Bra sagt! <hör> Jag, är, Jag förstår precis vad du menar. – Ja, Jakusaspelen är inte mogna. Uh, – <hör> Nej, alltså de... Men de behöver inte vara det. Alltså, en, en stor del av skärmen är ju hela bisarra de spelarna. Och jag kunde spela eh, zero och man kommer där liksom att okej okay, nu ska du driva din eh, hostess Club. Och jag bara, vad är det här för liksom skitminispel? Jag orkar inte. Liksom, och, och typ 30 timmar senare, jag bara, oh, jag är den bästa hostessklubben i, i Tokyo. Så djupt investerad. Det är så beroendeframkallande, är skitroligt, men det är liksom... Ja, alltså, Clubs är ju någonting som är ver verkligen främmande för oss, för att vi har inte någon lika tydlig motsvarighet här borta hos oss. Nej, i Japan är det uh... populärt som fan. Ja, men precis. Och det är ju egentligen inte konstigare än att man ha någon, alltså typ egentligen servitör eller liknande som skulle komma och sitta hos sig vid ens bord på en nej, restaurang. Nej, nej. Helt eh, men som sagt, det blir ju väldigt liksom bisarrt då att man betalar en person för att vara sällskaplig med den. Eh, och just i det här fallet så blev det ju som sagt väldigt närgånget och eh, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det på ett bättre sätt än att när någon som är ganska så opryd, det vill säga jag, blir generad, då har de ändå gjort någonting. Ja, du var lika röd som min t-shirt jag har på mig just nu. Din t-shirt som ingen ser. Ja, men den är röd. Ja, nej men som sagt, jag visste inte vad jag skulle säga ens. Och det händer ju inte heller ofta. Men som sagt, det är ett roligt spel i alla fall. Jag tycker mycket om det och det känns liksom- väldigt skönt att det kommer ett lite mer kort och överkomligt spel. Att allting behöver liksom inte vara så extremt stort och expansivt utan det får liksom existera lite mindre spel i samma värld så att säga. Och det behöver liksom ändå inte kännas som att det är ett undermåligt spel eller att det liksom inte är tillräckligt utan det är tillräckligt, det är ett bra spel, men det är också lite mer kort och koncist. Med Like a Dragon-måttet. Mm. Uh. Ja, precis, det ska inte vara så långt. Liksom. De, senaste, alltså, de senaste Like a Dragon-spelen har ju varit... alltså Fyran och femman var ju typ 50 timmar styck. Och sen sexan var lite kortare, men det klockade ända in på typ 30 timmar. Och sen like, alltså, Yakuza Like a Dragon var ju... Alltså det var ju typ 50-60 timmar det också. Jag tror att jag kanske spelade 85 timmar. Jag tror inte att jag men, hade blivit äh, generad av en sån. Alltså jag, jag är inte heller pryd. Äh, jag och Stefan, vi, vi, vi har, vi har så här, skickat bilder, close-ups på våra rövhål till varandra bara för att, bara på skojs skull. Äh, så att det är liksom så dementet vi är. Men, men, men jag, hade, jag hade ändå känt liksom ifall jag spelar en sån scen och det är så awkward och liksom bara konstigt och, och typ jag vet inte, en kollega har gått in i rummet och sett. Jag hade känt, känt mig som ett jävla freak liksom. Det är, här, som, som Jag har inte gjort något. Liksom, jag lovar, det är inte vad spelet egentligen handlar om. Jag, jag spelar inte porrspel. Det är lite spelet som handlar om Yakuzan. Ja, precis. Jag lovar. Det är maffia, det är typ kriminaldrama. Typ. Ser man två rejäla doningar i bild bara. Ungefär som de som sitter och liksom läser Hentai på spårvagnen typ. Eller, eller ja, tunnelbanan. Uh, men ja. Uh, uh. Alltså en grej som jag undrar som jag tänker. Alltså, Vad va, va får ni känslan av? För att nästa spel är ju med. Då är det både med Kiryu och... Uh, ja. Uh, Ichiban. Uh, Ichiban, ja precis. Kommer det vara att när du spelar Ichiban. så är det hans liksom Dragon Quest omgångsbaserade. Och när du spelar Kiryu är det... En bitmap. Ja. Jag tror det. I alla fall så att. Jo. Jag har för mig det att Curious typ, grejer är typ... Uh, ja. Det, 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 någonting har det, de gjort det med som att det i alla fall varit... så, att har, så att han har liksom. Uh, sin, sin vanliga bitmap emap Ja Precis, att det... de följer sina respektive <laughs> Ja. För det är ju inte vanligt att man ser liksom ett ett spel som har två helt olika kombatsystem. Liksom. Uh, jag men jag känner vet att... inte hur, hur de gör det heller. Liksom, kan du typ spela Kiryu och Ichiban lika mycket vardera eller har Kiryu specifika ställen där man ja, spelar som honom? Sen så har ju Ichiban också sin sån här lilla Animal Crossing avstickare som han hanterar. Nej, just det. Jag har hört om det, jag har inte sett det. Det var på den här Xbox-grejen va? Ja, men mm. precis. Vi fick ja. skåda ja, alltså, lite för på det. Det är i princip Animal Crossing. I, du liksom har en ö som du köper. Du liksom har folk som flyttar dit. Du får fixa ditt eget hus. Du får liksom... Ja, det, det är typ en, och fiska och, och bygga grejer. Det, är det som och det. saknas är en pengakåt tvättbjörn. Ja, men vem vet. Jag, hoppas, att att de, jag hoppas ju att de har någon spoof på det. Typ att så här, att mannen man typ köper, eller figuren man köper ön från är, går liksom runt i typ en Tanuki-dräkt. Det hade jätteroligt. Och heter nomtuck Ja, typ. Så det har varit kul. Ja, men det, Jag är jättepepp på Infinite World alltså. Och ni borde vara pepp på det här spelet också. För att det är jättemysigt. Så jag rekommenderar det varmt. Och som sagt, lite grann på förhand så kollade jag ungefär tidsramen. Och det stod så här mellan 10 och 20 timmar. Och Jag har lagt ganska så mycket tid på sidofluff. Men som sagt, det går ju att bränna igenom det relativt fort om man bara vill liksom insupa berättelsen också. Mm. Ja, men kul. Två tummar upp. Eh, då är ju frågan, ska vi prata om just sant den här veckan? Eller ska vi spara det till nästa vecka och köra quiz nu? Eller vill du säga någonting om just sant, Oliver? Innan, innan in vi avslutar... All yes. <laughs> um. ja, alltså vi kan bara kort uh, gå in på vad det är för någonting. Det kom på Game Pass och det visades väl på någon av Microsofts här större um, ska man säga, sändningar. Inte konferenser, men uh, visningar. Uh, det är Dontnod som har gjort det och det, det påminner lite om min första liksom, tanke var okej. Okay, det här påminner lite om typ Journey slash Eco för att det är väldigt liksom... Um, det är liksom... Kan man säga... Man får inte reda på vad ditt mål är annat än att okej... Okay, det här berget ska jag upp på. Um, mm. Och... Uh, all story är liksom förlagt till olika brev och sånt du hittar på vägen. Och jag får säga att... Alltså, jag... med spet är bara liksom att... Som sagt, du klättrar upp för det här berget och då gör det på ett ganska... Det är nästan liksom therapeutic. Jag vet inte, kan man säga terapeutiskt? Ja, definitivt. Terapeutiskt, ja. Att bara, att bara klättra och klättra och klättra. För att... Och jag tänkte alltså, det här är liksom ifall Natedog någonsin kommer göra typ ett äventyrspel eller un uncharted igen och de ska ha klättring så borde de kolla på liksom lite vad de gör här. För att med klättringen i Uncharted det är ofta liksom en sån grej som folk som inte är jätteförtjusta i Uncharted pekar på. Och bara, Åh, så jävla tråkig klättring. Det blev lite bättre, eller betydligt bättre enligt mig då med fyran. Där det var liksom att istället för att du automatiskt går på en bana så är det mer liksom att du, du styr hans hand mot nästa Uh, handhold och sen liksom skiftar man över och så har de ändtrakor uh, och grejer som är det roligare. Men här är det alltså det är väldigt... De gör för klättrande här ungefär vad Death Stranding gjorde för att bara gå över liksom rocky terrain. Liksom att det känns väldigt analogt och... Så du har varje trigger är liksom. Så höger trigger är du håller fast med höger handen och är, vänster är Mm. <kör> och så... Uh, kan du liksom sätta sådana här säkerhetsspännen på vägen upp till liksom tre stycken? Uh, så att du liksom i princip sätter checkpoints för dig själv. Liksom, så att ifall du missar ett hopp eller någonting så, så trillar du tillbaka till det senaste säkerhetsspännet och klättrar upp. Um, och... Men Det är ett simpelt system, men, men det är liksom så pass tillfredsställande liksom att det, det håller. Det bär upp hela upplevelsen. Var, varje minut som jag inte bara klättrar i det här spelet är liksom okej, okay, låt mig fortsätta klättra. För att de, de har liksom brutit upp tempot lite med sektioner där du liksom mer utforskar rum och grejer och läser de här lapparna som jag bara vägrar läsa för att de är så jävla långa. Det är liksom kapitel av böcker varje gång. Ja oh, nej. Inte för att jag har något emot att läsa, men jag tycker, alltså, det har jag också pratat om tidigare, men jag tycker verkligen inte om att läsa på skärm. Alltså in, inte Nej. när man spelar. Det, det, och sen, och sen det är... också liksom i ett sånt här spel som jag, som jag är, bara, alltså, jag, jag är inte jätteinvesterad från start, jag vet ingenting om den här världen, liksom jag, jag är inte intresserad av att lära mig om den här världen. Så som jag förstår det är att allt vatten har typ torkat ut. Så att Det som man klättrar på är egentligen liksom branter som har varit i, un, liksom under havsytan för länge sedan. Så det är liksom därför är det är typ koraller och grejer överallt. Mm. Um, och man har en liten fluffig typ blob på axeln som kan utsöndra typ en energipuls av slag som får växter och sånt att reagera så att liksom vinrankor sträcker sig så man kan klättra på dem. Och de gör olika grejer liksom för att switcha upp själva liksom klättringsmomentet. Som att en bit in så introducerar de eh, stora liksom skalbaggar som, som ser ut som stenar typ. Eh, som klättrar på väggarna och så får man liksom haka på dem och sen hoppa mellan dem. och eh, Man svingar plattf mellan plattformar med sitt rep. Och, eh, ja, nej det... <kling> Det är bara väldigt avslappnande helt enkelt. Liksom att bara ha ett osagt mål om att liksom du ska bara klättra upp, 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 upp och upp. Det är liksom också tillfredsställande liksom när man kommer upp liksom på en avsats och kan titta ner och bara åh, hela den vägen klättrar jag nu. Liksom det är typ jättehögt. Man kan inte förlora, alltså man kan inte dö. Spelet tillåter det inte. Liksom Ifall du börjar klättra så kommer det automatiskt sätta en liksom, säkerhetsförankring. Mm. Um, så att det är väldigt liksom frictionless och uh, som sagt ingen liksom, uh, kan man säga, tension överhuvudtaget i det utan uh, det, är, det är som sagt och avslappnande. Du gör liksom långsam progress uppför den här bergskantväggen uh, och, uh, uh, och sätter upp liksom olika sorters hinder för dig att navigera runt och liksom för att hålla dig stimulerad. Typ 3-4 timmar långt och det är liksom perfekt för den typen av upplevelse. Um, så att liksom st Större spel som, som har liksom så här klättring som som en så här stöttepelare där liksom gameplay overview borde, borde kolla på detta. Liksom gör det mer engagerande liksom att det kräver mer av mig som spelare. Är det bättre än uh, Horizon Follow The Mountain? Ja, ja, absolut. Jag har fortfarande inte klarat det. Jag tror inte jag någonsin kommer ta mig igenom det spelet. Um, jag har inte heller, heller klarat det. Det har jag. Oh. <kling> ja. Jo, ja. um, ja, men det, det, det tycker jag. Um, de gör lite mer med liksom med klättrandet här. och sen liksom, Eftersom att det inte är VR så blir det inte bara jobbigt heller. Det är som, det är som sagt avslappnande. Det kan jag inte säga att Horizon är. på att liksom få axelvärk efter en timme. Håller på att veva med armarna i luften. Oliver, är 63 år. Ja, ja men... <laughs> ja, verkligen. Um, Nej, så att jag rekommenderar, särskilt eftersom att det är på Game Pass, bara hoppa in liksom och börja klättra. Ifall, ifall du inte liksom... Om du inte fattar grejen en halvtimme in så är det okej, okay, ja men då kanske det inte är för dig. Men, men jag tror liksom att det kräver inte mycket mer för att, uh, för att du ska veta ifall detta är någonting du kommer orka liksom se till sitt slut. Uh, som sagt, det är inte så långt. Jag börjar närma mig slutet antar jag. Och, uh, Det är. Det är bara när jag inte klättrar i som jag känner att okej. Okay. För att det är... Ibland What så, am så, I så, even doing? Ja, men precis. Läser de här liksom evighetslapparna och som inte säger mig någonting. Och det finns collectibles som är så här, typ snäckor som man sätter mot örat och så får man se liksom eller höra lite av det liv som en gång har funnits på den platsen. Liksom så här barnskratt och sånt. Men det är bara... Ja. Jag, inte, jag får inte riktigt grepp om den här världen eller den här karaktären. Jag vet inte vad karaktären heter. Jag vet inte vad, vad, vad hens mål är. Tror det är en pojk. Eller vad, liksom vad syftet med den här resan är. Jag bara, jag bara tycker om att klättra. Hade det varit liksom konstant tre timmars spel som bara är liksom att jag är ständigt på den här liksom klippväggen så hade det funkat för mig tror jag. Um, mm. för att jag jag blir mest uttråkad när jag kommer till en punkt. Okej, okay, nu, nu, nu ska jag gå runt i den här enorma grottan och bara liksom läsa grejer eller dra i spakar och hitta vart nästa Liksom. klätterställe är. <laughs> mm. Ja men det är, alltså. Journey bevisar verkligen att du kan göra ett spel som bara går ut. Alltså, har det mest simplaste. Alltså för att Journey är väldigt simpelt. Du går rakt fram i princip. Mm. Eh, och, det är liksom, och, och det är inte för långt. Det är det också det handlar om. att du, det, liksom, det finns en viss gräns man kan göra samma sak hela tiden. Liksom, man kan ju typ vara som Ubisoft och köra Valhalla. Att vi gör en sak som du tycker är tråkigt efter fem timmar och blåser upp till 120 timmar. Medans här är det så här att vi tror att det här räcker till typ tre, fyra timmar och det är det. Jag har det nedladdat. Jag ska börja spela på det nu. <laughs> alltså... I, i, jag hade hoppats på att jag skulle hinna spela det igår, men jag klarade ut Alan Wake och sen var klockan för mycket så det var läggdags. Men det är nästa spel på tur nu tror jag, eftersom det är kort också. Ja men nice, då kanske vi har lite mer att prata om det nästa vecka. Ja men nu har vi pratat på ett tag och det har blivit dags för quiz. Yes. Cue the music Oliver. quiz Bra, då, då kör vi. Och Det är jag som har gjort, för... gjort frågan den här veckan och jag skulle nog säga att de är rätt så lätta den här gången tror jag. Det är alltid famous last words, säg inte så. Ja, nu alltså ja, okay. kommer jag... Amanda härifrån med noll poäng. Ja, nej då, det tror jag inte. Eller ja, man vet aldrig, men eh, jag skulle inte tro det. Eh, Tack för men det, det är fem frågor som vanligt eh, och inga flervalsfrågor utan det är, det är ett svar som, som behövs då. Så fråga nummer ett, är ni redo? men. Okej. Musiken är en av sakerna som gjorde indiespelet Fest till en fantastisk upplevelse. Mycket tack vare kompositören Disaster retroosande slingor. Men han har även komponerat soundtracket till en känd skräckfilm. Vilken då? Ja, jag vet. Hmm. Jag hoppas först att du skulle fråga vad heter den här kompositören? Jag bara nej, okej. Nej. <laughs> Jag det att det nej. nej. Jag har för att vi har pratat om det här tidigare. Ja, för några dagar sedan till och med. Ja, ja men exakt. Det kan inte riktigt för mitt liv minnas. Disaster oh, är också det en bra Slipknot-låt som börjar med texten I wanna slit your throat and fuck the wound. Nej, fy. <laughs> Det är deras bästa platta. Mysiga killar de där. Mm. Hmm. Fasen också! då mm. man ringa en vän? Kan man få en ledtråd? <laughs> alltså jag, kan inte, jag, jag, jag kan inte ge speciellt så mycket ledtrådar mer än det som faktiskt var i frågan. Nej. Ja, ja. Oh, I Fess. Så fort jag tänker Fess så hör jag det här liksom... Älskar det soundtracket. Bästa låten är Forgotten på den. Det är inte det temat, antar jag? Nej, det som du nynnar på är Adventure. Jag såg den här filmen när den var ganska ny och jag bara... Det här soundtracket låter fan exakt som Fess. Alltså inte liksom så melodierna och så, men liksom just... Uh, ska man säga Ja, instru instrumentation. Instrumentala. Ja, alltså det, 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 är, det är ett instrumentaliskt soundtrack men det är väldigt liksom, retroosande osande bloppande mm. i det. Liksom. Liksom, uh, det låter som att det skulle kunna vara på en NES Etheric och... Uh. Uh. Ja. Nu får du gissa någonting, Amanda. Ja, uh, nu måste jag börja med om ett svar här. Ja, men det är svårt att vara jag just nu. För att jag vet ju att vi har pratat om det här men jag kan Glad liksom inte riktigt vi. komma på det. Jag har sett filmen till och med. Ja då det har ja, du. Ja, alltså. Alltså ska jag börja gissa då? Ja det får du då göra. Men då säger jag ass. Okej. Okay. Eh, Oliver? It Follows. Och Nej. Det, it follows. Jag tänkte så här, jag skulle kunna säga att ja, den här filmen fick jag även att den uppföljer i dagarna men då hade det varit för lätt. Världens mest onödiga uppföljare. <kör> <kör> ja, det Till kan man ju en väldigt tyckligt. överskattad film. Yes. Men nu pinnar vi vidare. Fråga nummer två. Super Meat Boy fick ett utvecklat satirspel efter sig som kallades Super Tofu Boy. Men vilka var utvecklarna? Och Det här ska alltså vara lätta frågor då, tycker du? Ja. Ett förhållande är inte överskattad. Uh, det, här, det här har jag ingen aning om. Vad... För jag bara... Jag, det enda jag vet är... Jo förresten, jag vet. Jag vet! Jag var nära på att jag säga svaret. Det hade varit synd. Ja. <laughs> Eller jag tror jag vet. Nej, det var en uh, ganska stor grej när det hände. Ja. Och sa du att det var liksom en parodi? Mm. Ja, det är ett satirspel eh, som kallas Super Tofu Boy. Och det var ett webbläsarspel. Ja, så att det är liksom ingen så här... Nej, du kunde, du kunde som inte, det var ett gratisspel, du kunde liksom inte köpa det till eh, någonting. Ska man veta det här liksom? Jag trodde inte jag gjorde det och sen så började jag tänka och bara... Men just... alltså, Börjar använda huvudet. <hör> alltså jag kommer ju inte kunna varpa fram det, eller hur? Jag vet inte. Gissa på någonting då. Vad ska man ens gissa på? Ubisoft? <hör> <hör> Nej, det är det inte. Oliver, har, har du svaret då? Peta. Det stämmer. Åh, för att de bara... Det, det hemskt mot djur att det är köttpojken. Så det är ja, att han var en köttpojke. Eh. Ja, alltså jag tänkte liksom att det kanske var en, en spelskapare. Det tänkte jag också först. Och sen så började jag tänka, det enda jag minns som super tofu, tofu boy var att Peta gnällde ord, på att det var... Med lurad och vill ha en ny fråga. <laughs> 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 jag, jag bara tänkte, jag minns att det var att gnällde på att det var en och så klickade det in place. Liksom. Ja, och, sen, eh, och enligt Edmund MacMillan då som har en av skaparna till Super Meat Boy då sa ju det att Super Meat Boy är liksom inte ett köttstycke så, han är en pojke utan hud. Ja, och mm. det är därför hans, hans liksom, tjej är bandage Girl, för att han är liksom exposed och han, det gör ont utan henne. Ja. Eh, fråga nummer tre, den obligatoriska Pokémon-frågan. Eh, I Pokémon Röd och Blå blev vi introducerade till 151 monster. När det var dags för uppföljarna adderades ett, ett antal nya. Hur många då? Alltså, så, så hur många Pokémons kom hur, hur i silver många och guld som inte fanns yes. i röd och blå? Eh, exakt. Ja, ja, jag har en gissning. Jag gissar på 52. Okej. Okay. Oliver? Vad sa du, Amanda? Du gissar på? 52. 52. Jag har ingen aning. Då är jag helt jag minns inte det här. Alltså, jag, jag vill säga 150. Uh, nej, uh, det vill jag uh, inte alls. Jag vill säga 151. Okej. Okay. Uh, ni båda hade fel. Rätt svar är 100. Oh, gud. Oh. Så att antalet gick från 151 till 251 då. Uh. Och du tycker att den här frågan är mer rimlig än min Animal Crossing-fråga? Ja, för att Pokémon ja, är, liksom, är ett antal nummer. Varenda Pokémon har ett speciellt nummer. men jag fiskar man bara så här, ja, jag vet inte om Seabass och Black Bass och fucking River Bass. Absolut. Eh, fråga nummer fyra. Mario och Sonic var under 90-talet riktigt bittra rivaler vilket har lyckats upp över tid. Det var en stor grej när dessa giganter hamnade i ett spel tillsammans första gången. Vilket var spelet? Jag har en gissning. Jag kommer inte ihåg ex exakt titeln. Alltså jag har också en gissning, men jag tror inte att det är rätt. För att varför skulle någon av mina svar idag vara rätt? Jag tror att det är det här... Eller hur tidigt sa du att det var förresten? Eller det kanske inte så. Nej, jag har inte sagt vilket år det släpptes. Jag gissar på det här olympic Ja, det var det jag skulle gissa på. Men jag fick Precis. inte, för att jag blev oförskämt avbruten. <laughs> nej, nej, jag, jag, bara, jag tror att jag... det heter typ Mario and Sonic at the Olympic Games. Och det är korrekt svar? Oh. Ha! Precis, jag, jag var osäker. Bo, bo, för att jag att jag... Bonuspoäng om man vet vilket OS det var. Aten? Aten var 2004, alltså nej. Okej, okay, hur tidigt var det sa du? 2008. 2008. Eller 2007 kom spelet. Men OS var 2008. Ja. Beijing. Turin? Nej, Beijing. Ja, Beijing. Ja, ah, just det. What? Det var sommar-OS. Sen... Ja, det, var, det är jag sommar gissa. OS, ja. Får eh, jag nästan poäng det? det. Sen, fyrin fyrin 2006. det. <laughs> Nej, det får du inte. Sen så har det ju kommit... Jag tänkte, det var så jag tänkte fixa frågan först. Liksom, att vilket, vilket OS var det? Eh, men, eh, Just ja. det, du sa att det var innan. Precis. Ja. Eh, sen så fyrin fyrin ju, 6, sen finns det ju Mario Sonic ett Winter Olympic Games. Och sen så finns det Mario Sonic ett nånting, typ London. Eh, Okej, okay, sista frågan nu då. Captain Toad har blivit en fanfavorit i svampriket och den lilla krabaten har varit med i en uppsjö spel nu senast i Super Mario Wonder. Men vilket spel fick vi se honom första gången i? Uh, jag tror att det är Super Mario Bros 2. Det är Captain Toad nu. Jaha, ah, alltså, Captain, Toad, Captain utan... Toad. Nej, inte Toad utan Captain Toad. Ja, Captain Toad. Ah, som precis. Vi <laughs> liksom specifikt, är. Jag trodde att du menade nej, nej, nej. Toad. Det, nej, specifikt Captain Toad. Toad var ju med i första Super Mario Bros. Ja, men inte som spelbar karaktär. Nej, nej, nej. Men jag sa inte spelbar karaktär. Utan vilket, vilket, vilket spel fick vi se Captain Toad i första gången? Som sagt, jag, jag, för jag kommer ihåg att det var liksom, han hade sina egna banor. Ja, nu är det svårt för mig här igen, men jag gissar på Super Mario 3D World. Och det är det? rätt. Nej, det är det inte. What? Det är Super Mario Galaxy. Ja, oh, gud. Du har rätt. Det kan upp i första gången? Ja, väldigt obehagliga frågor hade... måste jag säga. <laughs> obehagliga <laughs> frågor! Men första gången han liksom blev en spelbar karaktär var i 3D World. Ja, Word, precis. Var. Det är det, 3D World. Då Word. fick han men sina egna men... banor. Yep. Men karaktären dök upp första gången i Super Mario Galaxy. Ja, jag missuppfattade ja. helt. Jag liksom trodde att det var en specifik Toad. Som var liksom så här. Han är en specifikt Toad. Han är Captain Toad. Jag sa Spelanking. att det var specifikt Toad. Ah, okay. Det var, ah, ja, men det, var, det var dagens eh, quiz. Dagens inom är väldigt lätta. Det var svårt. inte så svårt. Jo det var det uppenbarligen. För mig var det lätt. Uh, hur är Amanda? ställningen nu Oliver? <laughs> mm. uh, Amanda 17, Jimmy 17, Oliver 23. Ja. Uh. Uh. Men ja, så nu lovar jag att jag, jag ska göra frågorna i tid och de ska vara eh, rimliga som fan. Ja, men jag, jag tror att till nästa år så får vi, jag tror vi får ha flersvarsalternativ. Ja, vi behöver eh. inte ha den här diskussionen varje gång. Nej, jag vet, men jag tror fortfarande att vi ska ha det till nästa <laughs> gång för att då kan man göra svårare frågor också. Yes. Mm. Så nu måste man ändå tänka liksom också att det ska kunna finnas någon rimlighet i det. Jag är fortfarande besviken på att ni inte tog min första smashfråga med mort. Helt värdelös. Som inte heller var en lätt fråga. Ja, skitlätt, det var den lättaste av de frågorna. Men ni hittar oss som vanligt på spesnatt.com, och där finns också alla länkar till Vi finns. Som Twitter, Facebook, YouTube, Spotify, Apple Podcast och RSS-flöden. Vi finns såklart i er favoritpodcast-app Ni kan också mejla till oss på kontaktesspesnat.com eller byta ut kontakt till något av våra förnamn eller kommentera i våra sociala medier. Ni kan också kommentera på loading.se där vi lägger upp spelet varje vecka. Ja, och så hörs vi igen nästa vecka. Hej då! Hej då! Jag tänker inte säga något, för jag är fortfarande besviken. Så är det.